Kompis Nina. Ja, Nina, nu gäller det. Vad får vi lyssna till? Vi får lyssna till Heart Alone. Och hur tänkte du när du valde denna klassiker? Ja, jag tänkte let's rock and roll. Ja, det här är också så där lite kramgott och pussvänligt. Ja, om det går bra och du kommer upp där är nöjd. Får ge dig en puss på kinden. Varsågod. Då har du något stort att sjunga för om inte annat. Vad kanon. Gör dig redo. Ja. Publiken är redo. Jajamensan. Dags för kvällens sista låt. Det är Minna som tar över scenen. Gruppen heter Heart och låten heter Alone. Ticking of the clock, I'm lying here, the room's pitch dark. I wonder where you are tonight, no answer on the telephone. And the night goes by so very slow. Oh, I hope that it won't end though. Ovationer från Ninnas fanclub där borta och jag blickar nyfiket mot juryn som sitter ner. Det känns ju onekligen väldigt orättvist att din röst inte är liksom på topp, för att den här låten kräver verkligen sin sångare i och med att den har ett sånt omfång och sådär. Vissa delar låten tyckte jag gjorde det bra och andra delar inte perfekt, men i det här tillfället just nu så måste allting vara perfekt, Minna, och du kan bättre, så att tyvärr, det var inte 100. Minna, det kanske beror på din medicin som du äter, och vårt jobb är att bedöma det som händer här och nu idag. Och idag var du inte på topp. Det lät okej vissa delar som Anders säger och andra inte. Men känslomässigt så var det fantastiskt bra och utstrålningsmässigt. Jag hoppar över och pratar röst eftersom vi vet att det är ett litet dilemma där. De bästa frontmännen jag jobbar med inom musik har alltid på något sätt kunnat sitta på läktaren och se sig själva med publikens ögon. Och jag tycker att din resa i Idol har varit mest spektakulär. Du har verkligen lärt dig ta kamerorna, kännas lugn inför publiken. Jag tycker att du har blivit en otrolig person där framme. Och jag är mäkta imponerad faktiskt. Tack så mycket. Tack så mycket juryn och tack så mycket Minna som får knata upp de där långa stegen upp till våran soffa för att summera den här kvällen och den här veckan som har varit minst sagt tuff för henne. Igår så utlöste hon ett brandlarm på hotellet så att alla flög upp och Jay Smith sprang ner i receptionen. Det var himla hallabaloo, men det var för att hon duschade varmt och ville fixa sin röst som du har kämpat den här veckan. Gumman, det är du som får bestämma om du vill ha en puss på kinden. Ja. Fint. Bra kämpat.
Och jag håller lite med Andreas om det här att du har lärt dig att pejla läget. Vad har du lärt dig i Idol, tycker du?